Hej, jag heter Magnus Sjöberg och idag har jag tänkt att visa några goda tips på hur man kan tillbereda salmalax. Salma är färskpackat kinn- och benfri-filé av norsk uppdrättslax. Från laxen svämmer i sjön så tar det kun 4 timmar för det blir vakuumpackat och så blir fraktat till din närmaste butik. Det ger oss ett förstklassigt produkt som faktiskt kan spisas rått under hela hållbarhetstiden. Det är bara till att öppna packen och ta ut fisken. Oavsett vad du tillbereder så är det viktigt med en god hygien. Men det är extra viktigt när maten ska serveras rå. Skär salmen i skivor och servera med sojasaus, ingefär och wasabi. Tvist lite ristade sesamfrön för en extra god smak. Sashimi av salma, så enkelt och otroligt gott.